Testing, testing. Ja, god morgon och välkomna. Jag ser att det är vissa som har tagit sig upp i alla fall. Det vi ska göra idag är att vi ska fortsätta med den här datamodelleringen som vi började med förra gången med ER-diagram och det här. Vi ska gå vidare med EER-diagram och det står för Extended Entity Relationship Diagrams. Det är alltså utvidgade ER-diagram. Och vad det handlar om är att vi lägger in arv. Och ni som har hållit på med objektorienterad programmering, ni vet vad det där är för någonting. Vi talar om superklasser och subklasser, fast här blir det ju då överentitetstyper och underentitetstyper. Men vi ska gå igenom vad det är för någonting för de som inte har gjort det. Och vi ska fortsätta sen med datamodellering, hur man modellerar hierarkier och generalisering. Så att här jobbar vi vidare med att få lite mer verktyg och sen använder vi de verktygen. Och när det gäller arv, ja, tänk att vi har människor, vi kan kalla dem personer. Här har vi mängden av alla personer som finns. Och personer har kanske egenskaper i form av namn och hårfärg och sånt. Men jag suddar lite först. Hårfärg. Sen kan det vara så att en del av de här personerna är lite speciella på något sätt. Det kan till exempel vara så att de här personerna är studenter. Ja. Det kan vara så att de här personerna är lärare. Och sen kan vi ha någon liten grupp, det där kanske bara är de som är astronauter. Så vi ser att av personerna så kan vi ha sådana som är varken astronauter, studenter eller lärare. Vi kan ha sådana som är både lärare och studenter. Och vi kan ha sådana som är bara studenter. Och hur ritar vi det där då i vårt ER-diagram? Ja, det gör vi inte. Utan då får vi ha sådana här utvidgat ER-diagram. Och det finns ett par olika sätt att rita. Jag ska börja med det allra lättaste. Lärare, student, och astronaut. Och sen gör man sådana här små halvcirklar för att visa att det där är arv. Och vad då är? Det här är ju delmängder. Alltså mängden av alla lärare är en delmängd av alla personer. Ja, arvet har att göra med att det kan ju vara så att studenterna har någon speciell egenskap. De kanske har betyg. Men studenter har ju också namn och hårfärg. För att de är ju personer. Så att naturligtvis har de namn och hårfärg. Alla personer har det. Och det är det man menar med arv, att om jag bara tittar på studenter så har den ju inte bara egenskapen betyg, utan den ärver egenskapen av namn och hårfärg från sin superklass eller överentitetstyp person. Och nu kommer jag väldigt ofta att säga subklass och superklass och sånt här, men ska man vara noga så säger vi då överentitetstyp. Och under entitetstyper är det ju för att det är flera stycken. Det där är ungefär vad man brukar kunna göra i vanliga programmeringsspråk. Men eftersom det är databasen vi jobbar med så kan vi ha lite mer uttrycksmedel just när det gäller data. Så att låt mig sudda ut den här arvsbiten här så ska vi rita om den. Man kan nämligen göra så här.
på det viset. Och vad gjorde jag nu för någonting? Jo, här i den här lilla ringen här så kan man skriva dit, kan subklasserna, kan underentitetstyperna vara överlappande? Det vill säga, kan jag ha en person som är både lärare och student? Eller kanske både student och astronaut? Eller är de disjunkta, alltså icke-överlappande? Eller B kan det stå. Disjunkt eller överlappande? Vi kan också ha fullständigt deltagande, kommer ni ihåg, från de vanliga diagrammen. Det kan ju vara så att man måste vara antingen astronaut, lärare eller student. Inga rörmokare och bilmekaniker. Antingen för att det finns inga rörmokare och bilmekaniker i världen, eller för att vi har bara inte med dem i den här databasen. Och om man förbjuder såna här ospecialiserade personer, då kan man rita dit ett dubbelsträck här. Och det står då för fullständig specialisering. Fullständig specialisering. Varför är det där så praktiskt då? Kunde man inte ha gjort tre undertyper här? Ja, man slipper ju skriva namn och hårfärg tre gånger. Det räcker att skriva det en gång. Men det är också så att har man samband här? Är det så att personerna bor i hus som vi hade som exempel? Igår, eller inte igår men förra gången. Ja, hade vi haft lärare, studenter och astronauter som tre helt orelaterade entitetstyper och sen ska de bo i hus. Ja, då hade vi fått göra tre sådana här samband. Bor i, bor i, bor i. Medan här uppe, ja här kan vi bara säga att personerna bor i hus. På det här viset. Så har vi sparat in en del ritande där. Och har man ett lite större, mer komplext diagram, ja, då kan det bli ganska rörigt om man har väldigt många samband på det här viset. Så då är det väldigt praktiskt att kunna ha den här typen av arv. Så att man ärver alltså inte bara, student till exempel ärver inte bara namn och hårfärg, utan studenten ärver också sambandet bor i. För att studenterna är ju personer, och eftersom personer bor i hus så är det klart att studenter bor i hus. Vi kommer sen att titta på hur man översätter allt det här till relationsmodellen, det vill säga gör tabellen av det. Men det blir senare. Så nu ska vi gå vidare med den här datamodelleringen som vi pratade om. Jag nämnde ju då, eller ritade på tavlan, vi har hierarkier och vi har olika typer av specialisering. Jag ska förklara vad det innebär för någonting. Men nu har vi egentligen lärt oss allt om ER-diagram och ER-diagram. Nu har vi de verktyg vi behöver. Ja, vad är en hierarki för någonting då? Jo, det är ju en pyramid av något slag. Man har överbossen till exempel och hans underbossar. Och sen kanske flera nivåer med chefer och så har man de stackars arbetarna längst ner. Om vi ska representera en sån hierarki. Här har vi bossen som är chef för några stycken underbossar som i sin tur är chef för, ja, vi kan ha hur många nivåer som helst här. Den här stackaren, han får göra allt jobbet. Hur skulle vi representera det där i
ett ER-diagram. Ja, vi kan ju börja med att fundera på, är det skillnad på chefer och arbetare? Eller är det bara anställda i företaget alltihopa? Om vi antar nu att det här är anställda i företaget alltihopa och jag kan stoppa in en sån anställd var som helst, här uppe eller där nere eller var som helst. Och hur ska jag rita det här? Jag hade ju de här anställda, så låt mig göra entitetstypen anställd som kanske har ett nummer och ett namn och en telefonnummer eller vad de nu har för någonting. Hur ritar man den här hierarkin? Något förslag på hur man kan göra? Ja. Det är ungefär som där vi såg något exempel med att personer är vänner med varandra. Här är de ju chefer för varandra. Och då kan man då rita en... Nu blir det lite kladdigt här. Så gör jag. Och så säger jag chef för att jag ritade pilen åt det hållet. Man kunde ju ha gjort tvärtom och sagt har chef, har som chef eller något sånt där istället. För att ja, det är ju anställda som är chefer för andra anställda. De är chefer för varandra. Är det ett till ett eller många till många eller vad är det för typ av kardinalitetsförhållande på det här? Alltså, hur många ska det vara på varje sida här? Ett till många. Det håller jag med om, för att vi har ju sett här att man kan vara chef för många personer. Och i alla fall som jag har ritat här så har man bara en chef. Och vi kan ju anta att det är så. Det skulle ju kunna vara annorlunda, men vi antar att det är så. Vad händer om man är chef utan personansvar? Om man är chef utan... Alltså det om man har inga ansvar för andra personer, det är bara... Här, jag blir anställd som chef. Ja, precis. Ja, då... Jag skiljer ju egentligen inte på i det här diagrammet på de som är chefer och de som inte är det, utan det enda som kännetecknar en chef är ju att den faktiskt har några under sig, så att då är ju det här i den betydelsen inte en chef. Om man tycker att det blir rörigt med att det finns anställda och anställda, så kan man skriva dit rollnamn här för att förtydliga att om en person är chef för, ja, då är den överordnad. Överordnad skriver jag här. Och de på den här sidan, det är ju de som är underordnade. Så kan jag skriva dit underordnad. Det är ju den roll man spelar i ett visst samband, till exempel den där då. Ja, när det gäller det här sambandet så är den underordnad. När det gäller det där sambandet så är den överordnad. Så, det var inte så svårt. Är det rätt då? Stämmer det här ER-diagrammet som jag har ritat med mitt scenario? Med de anställda som är chefer för varandra? Det längst ner blir väl chef för ingen? Ja. Ja, det är ju ganska många som inte är chef för någon här. Så att det är ju inte något fullständigt deltagande här att man måste vara chef för någon. Eller är det, ska det vara fullständigt deltagande någonstans? Nej, för man skulle kunna säga att alla måste ha en överordnad chef här, men hur går det med slutbossen här uppe då? Ja, det kan man ju tänka sig. Man kan ju tänka sig att alla måste ha en chef. Det vill säga, av vilken sida ska jag rita på? Ja, det blir ju den här. För det här betyder att jag deltar alltid i ett sånt här chefförsamband på den sidan. Så jag är alltid underordnad någon gång. Då skulle man ju få behöva göra någonting sånt där, att man är chef för sig själv. Men det kanske blir lite konstigt.
Är det rätt annars? Alltså jag vet inte, när jag kollade på det, jag bara tänkte att alla borde vara haft. Och sen hennes samma att han sa att det är många som inte har något. Vad sa du? Alla borde vara chefer? Ja, precis. Alla borde vara, alltså, det verkar som det. Du menar det här dubbelstrecket här? Nej, inte den. Alltså generellt borde jag... Men varför måste alla vara chefer? Jag vet inte. Det känns som det. Ja. Nej, man kan ju tänka sig att alla måste ha en chef, men är man här på det som vi skulle kalla lövnoderna, om det var datavetenskap och träd här, då den där är ju inte chef för någon. Och den där är inte chef för någon. Så jag tycker inte att man måste vara chef. Men jag tänkte på ett par andra saker. Låt mig rita ett annat scenario. Det är fortfarande... samma e-diagram, samma anställda som är chefer för varandra. Men sen så gör jag den här. Hierarkin. Och bredvid så ritar jag en annan hierarki. Och vi kan väl låta... Det här företaget här, till skillnad från det företaget längst till vänster. Och jag kan ju ha en helt lös person här som, eller ett par stycken helt lösa personer som inte är med alls. Och i och med att jag ritade dit nu att man måste ha en chef, så får jag väl ordna med de här grejerna här. Det här företaget, stämmer det med diagrammet? Vad säger du? Något som bryter mot dörren? Vad för något? Därför ständigt specialisering av chef skulle ha. Är det fullständigt deltagande att alla måste ha en chef, men alla har ju en chef. Han är chef för sig, hon är chef för sig själv. Han där har den som chef. Men han har sin egen chef om han är chef för sin egen chef. Ja, det är ingenting i e-diagrammet som motsäger att man får vara chef för sig själv. Och det är ingenting i e-diagrammet som motsäger att den här kan vara chef för den som är chef för den, som i sin tur är chef för den. Så att man har en cirkel. Och det är ingenting i e-diagrammet som motsäger att jag har två helt olika hierarkier som inte sitter ihop. Eller lösa personer som är chefer för sig själva, som då blir egna små hierarkier. Så att det där e-diagrammet, ja, det stämmer med den här databasen här, eller datat här, men det stämmer också med det där. Så att om man ska använda det där som en hierarki, så måste man, om man nu inte vill att det ska gå att göra så här, skriva dit lite mer kommentar. Så att det här är ännu en sån här sak, där ska du föreställa kommentarer. Det här är ännu en sån där sak som säger att e-diagram, det går inte att säga allting i e-diagram, utan man måste förklara mer. Och här kan det vara lämpligt att säga att ja, man får inte vara chef för sig själv. Vi kan bara ha en hierarki, så det måste finnas en person högst upp. Och vi kan inte ha cirkulära hierarkier. Man kan göra något skrift som säger att man är fysisk. Sen när man lägger in det här i en databas, så kan man, i många system i alla fall, lägga till villkor så att man slipper den här typen av fel. Okej. Okay. Det här var ju en hierarki med samma typ av saker. Det är anställda och man stoppar in de anställda i hierarkin. Och vi kan kalla det för en homogen hierarki, alltså likadan. Alla saker i hierarkin är likadana. Men vi kan ju också ha heterogena hierarkier, alltså hierarkier av olika typer av saker. Och låt mig sudda ut, så ska vi rita en sån. Tänk att vi har ett företag, igen då,
Och på företaget så finns ett antal lokalkontor. På varje lokalkontor finns ett antal avdelningar. Det kan vara städavdelningen, det kan vara dataavdelningen. Klicka. Ja. Från en kabel. Klicka. Om det andra är så. Vadå? Det är som en klapp igen. Ja, den var inte ordentligt laddad här, så batteriet är slut. Tror de bara satt den på fel håll. Så det är en läskning av faktorn här? Ja, det är ett störande brum där hela tiden. Så, tyst. Ja, jag får prata lite högre och tydligare. Vi hade alltså ett antal lokalkontor. Och på varje lokalkontor kan det finnas ett antal avdelningar. Jag har städavdelningen, dataavdelningen och här kanske jag har en annan dataavdelning på det här lokalkontoret. Och här kan jag ha då en dataavdelning, en ekonomiavdelning och kanske en säkerhetsavdelning och så vidare. Och på varje sån avdelning så har vi då anställda. Så städavdelningen har vi ett par stycken på. Dataavdelningen ett par stycken. Och så vidare på det här viset. Det där är ju då en annan sorts hierarki. Det är inte... dels är det ju inte samma typ av saker. Och dels så är det bara tre nivåer här. För att det går liksom inte att fortsätta att bygga på hur som helst. Och hur ska vi rita den här databasen? Hur ska vi rita ett E-diagram för den? Ja, vi gör väl som vanligt att man börjar med att titta på vilka saker finns i databasen. Det är ju lokalkontor, avdelningar och anställda. Och då börjar vi med lokalkontor. Som förmodligen har lite egenskaper som namn och adress och sånt. Och sen av skäl som vi kommer till senare så ritar jag nästa entitetstyp här nere. Det är ju avdelning då. För att varje avdelning hör till ett lokalkontor. Så vi kommer ha ett gäng avdelningar. Och de anställda. Så då har vi entitetstypen anställd som representerar en anställd. Hur är det med... Ja, det kommer förstås att finnas lite attribut här. Avdelningen har namn och de anställda har nummer och telefon. Men kopplingarna emellan dem då? Ska det vara sådana här arv som vi tittade på för en liten stund sedan? Är det rätt? Nej. Varför är det inte rätt? Vad ska de ärva? Ja. Det är, arv är ju egentligen delmängder. Vi hade personer och så var en del personer astronauter. Då var astronauter en sorts personer. Är en avdelning ett sorts lokalkontor? Är en anställd en sorts avdelning? Nej, det är det förmodligen inte. Så att det är inte arv. Utan, ja, det är vanliga samband egentligen. Ungefär som man kan vara chef för, så kan en avdelning tillhöra ett lokalkontor. Eller lokalkontoren kan ha avdelningen. Så att jag, för att det ska bli lätt att läsa uppifrån och ner så säger jag lokalkontor har avdelningen. Ett till ett, många till många eller vad för något? Ett till många, ja. Varje lokalkontor har många avdelningar och varje avdelning hör till ett lokalkontor. Fullständigt deltagande någonstans, ska det vara det? En
intressant fråga. Ja. Så den bara av att en till en lokal kontor till avdelning. Vad sa du? Ska det vara? En till många till många. Ska det vara många till många? Det beror ju på. Mm. Är det så att den här dataavdelningen här kan höra till två olika lokalkontor? Mm. I så fall hade det varit många till många. Att varje avdelning har många lokalkontor, eller varje avdelning hör till. Varje lokalkontor har många avdelningar, varje avdelning kan höra till flera olika lokalkontor. Men om vi nu tänker oss i det här fallet att ja, det här är en hierarki så att varje avdelning hör bara till ett lokalkontor. Då blir det ju ett till många på det här viset. Ska det vara något fullständigt deltagande? Ja, om vi tänker oss att varje avdelning hör till ett lokalkontor. Och om det är så att man kan ha helt lösa avdelningar här. Spionavdelningen som åker runt och spionerar och inte har med lokalkontor att göra. Men om vi tänker oss att varje avdelning ska höra till lokalkontor. Ja, då kan vi ha fullständigt deltagande här. Hur ser det ut här nere då? Att avdelningarna och de anställda, hur hör de ihop? Ja, det blir ju precis samma sak. För precis som att lokalkontoren har ett gäng avdelningar så har varje avdelning ett gäng anställda. Så att det blir samma sak en gång till här. Avdelningarna har anställda. Det är ett till många samband. Varje avdelning kan ha många anställda. Varje anställd hör till en avdelning. Och igen då, om det inte finns lösa anställda som flyter runt, ja, då är det fullständigt deltagande att varje anställd hör till en avdelning. Anses roboten som anställda? Det beror på. Kanske, kanske inte. Det skulle ju kunna vara så att anställda sin i sin tur. Nu har jag inte plats att rita här. Men det skulle ju kunna vara så här att här nere så skulle man kunna ha anställda och så skulle man kunna ha underentitetstyper, det vill säga att en del anställda är människor och en del anställda är robotar. På det viset. Så skulle det kunna vara. Men kan du repetera en andra streck? Det där. Lokalkontor har en dubbelstreck avdelning. Ja. Varje avdelning hör till ett lokalkontor. Jag kan inte ha lösa avdelningar som inte hör till något lokalkontor. Det är det som är fullständigt deltagande. Varje avdelning måste delta i ett sånt här har-samband med ett lokalkontor. Varje anställda har avdelning. Ja, varje eller rättare sagt varje avdelning eller fel. Avdelningarna har anställda. Varje anställd måste höra till en avdelning. Okej. Har det också ett många lokalkontor och anställda? Ja, om vi tänker oss att, eller vad sa du, lokalkontor till anställda. Yes. Vi har ju inget samband direkt mellan lokalkontor och anställda. Så att man är anställd på avdelningen som i sin tur hör till lokalkontor. Men det blir ju ett, man kan ju se det som ett till många i och med att varje lokalkontor har ett gäng anställda och de anställda hör till ett enda lokalkontor. Så kan man ju se det. Men jag tycker inte det finns någon anledning att göra ett särskilt samband här emellan lokalkontor och anställda. För man kan ju se liksom att en anställd hör till den avdelningen som hör till det lokalkontoret. Så att man kan se i databasen vilket lokalkontor en anställd hör till. Okej. Okay. Då ska vi titta på generalisering och specialisering. Någonting som är generellt är ju någonting som gäller väldigt många saker. Om jag är en general är chef för väldigt många soldater. Till skillnad från en specialist som är duktig på en viss sak.
så specialiserade specialsaker och gäller en liten grej. Men är förmodligen bra på just den saken. Medan generellt, ja, då gäller det mycket men kanske inte lika ingående så att säga. Och generaliserar man så gör man någonting mer generellt. Specialiserar man så gör man det mer specialiserat. Och den första typen av generalisering som vi ska prata om, det är ju förstås det här med arr och superklass. För att om ni kommer ihåg studenterna, lärarna och astronauter, ja, de är ju specialister på sitt. Men pratar om personer, då är vi mer generella och pratar om personer i allmänhet. Och låt oss ta ett exempel här nu med frukt, grönsaker och godis som personer tycker om. Här har jag ett E-diagram som säger frukt. Och det där, ja, det representerar inte att det finns en frukt, utan det vi säger är att i databasen kommer vi laga frukter. Det kan vara äpplen och bananer, vad det är för något. Vi kommer att ha, varje frukt har ett unikt nummer. Det har ett namn, eller den har ett namn, som skulle kunna vara unikt. Men vi kan ju tänka oss att det finns banan typ 1 och banan typ 2, som bägge heter banan men har olika nummer. Och det är ju inte enskilda frukter, utan det är fruktsorten vi lagrar i databasen. Och vi kan lagra hur många kalorier det är i en banan också, på det här viset. Vi hade grönsaker också. Och på samma sätt som för frukter så ger vi grönsaker nummer, namn och hur många kalorier det är i en tomat. Och så har vi godis. Och även godis har ett unikt nummer, till exempel nummer 17. Ett namn, Ahlgrens bilar, som vi säger att det inte är unikt. Vi har kalorier. Och till skillnad från frukt och grönsaker som växer lite var som helst, eller som många kan odla, så godis har ju en specifik tillverkare. Så att jag lägger till egenskapen tillverkare. Det där är de tre olika saker som vi ska lagra i databasen. Sen vill vi lagra vilka frukter, grönsaker och godis som olika personer tycker om. Så jag ritar identitetstypen personer. Och varje person får ett nummer och ett namn och ja, de kan ha telefonnummer också på det här viset. Nummer och telefon. Om vi nu ska ange vilka frukter man tycker om och vilka grönsaker man tycker om och vilket godis man tycker om. Så ja, det är ett samband. Och nu ska jag inte skriva tycker om här, för då blir det ju frukt tycker om personer. Så att tycks om av. Ja, det blir lite klumpigt här. Tycks om av. Men då går det i alla fall att läsa. Och vad är det för typ av samband? Ett till ett, många till många eller vad? Ja, det skulle jag hålla med om. Alltså en person kan ju tycka om både bananer och äpplen. Och när jag tycker om äpplen så är det ju bra om fler människor kan tycka om äpplen än bara jag. Så att det bör ju vara många på den där sidan också. Många till många. Och samma sak med grönsaker. Tycks om av. Även det blir många till många. Och godis här borta.
Det här är ju helt okej. Ett helt okej ER-schema. Men det blir lite rörigt och man vill ju ta de här sakerna som upprepas många gånger. Kilokarriär nu med namn, det här tycker jag om, och försöka bygga ihop det på något vis. Och då har vi ju det här med ARR. Vi har utvidgade ER-diagram. Vi kan ju säga att frukt, grönsaker och godis, ja, tillsammans kan vi kalla dem för mellanmål. Och då kan vi ju göra ett annat ER-diagram som heter mellan, eller som innehåller till att börja med mellanmål, som är en entitetstyp. Mellanmål har ett unikt nummer, det har ett namn och antal kilokalorier. Och sen har vi underentitetstyperna och då ritar vi med det här sättet som vi har lärt oss. Som omväxling då, förut hade vi överlappande underentitetstyper, nu blir det ju disjunkta för att en sak kan inte vara både frukt och grönsak, eller det kanske det kan egentligen, men vi säger att det kan inte vara både frukt och grönsak. Det finns ju några saker med att gurka är ett bär och kokosnötter är inte nötter utan frukter, ja, ni kanske vet det. Och sen har vi underentitetstyperna, vilka typer av mellanmål finns det här? Och här kommer ju då frukt, grönsak och godis. Så. Det finns mellanmål som har nummer, namn och kalorier. En del mellanmål är frukter, en del är grönsaker och en del är godis. Och tillverkare här. Godis hade ju egenskapen tillverkare. Så då får jag skriva dit egenskapen tillverkare, attributet tillverkare. När det gäller mellanmål sen, så ja, alla de här frukterna, grönsakerna och godisarna tycktes ju om av personer. Och då kan vi ju rita det sambandet här uppe nu. Tycks om av personer med sina egenskaper som jag bara ritar så här. Och blir det något annat här nu med många till många av det här? Det är väl fortfarande så att om vi nu kallar frukter, grönsaker och godis för mellanmål tillsammans, så samma mellanmål kan tyckas om av många personer. Så att det bör vara många på den sidan. Fel. Det bör vara många på den sidan. Och en person kan tycka om flera olika mellanmål. Så att det blir ett många till många samband. Jag har inte sagt någonting om fullständigt deltagande förut, så att det har vi inte nu heller. Det som hade varit lite mer spännande här med många till många av det, det kanske är om man bara fick tycka om en frukt, en grönsak och ett godis. Ja, hade jag tagit den ettan och satt den här, då hade jag ju sagt att man får bara tycka om ett mellanmål. Och då kan man inte tycka om både godis och en frukt. Då hade man bara kunnat tycka om en. Och det, då hade det blivit lite annorlunda. Så då hade man fått göra om och säga att det hade fått bli många till många här. Trots att det var ett till många här. Men i och med att det redan var många till många så blir det lite lättare. Okej. En nackdel med det här som databas betraktar, det är att vad händer om vi vill lägga till en ny typ av mellanmål? Vi kanske ska lägga till energidryck. Det har vi inte haft med i databasen förut, så då ska vi lägga till det. I det här fallet, ja, vi hade ju fått gå in i vårt ER-diagram, rita dit energidryck.
med sina egenskaper så här och sin koppling här många till många till person. Här borta, hur gör vi där? Och det är ju samma sak där. Vi får gå in i diagrammet och rita dit energidryck. Det är lite mindre att rita. Men man måste ju fortfarande ändra i diagrammet. Och ni kommer ihåg att jag har sagt att man ska skilja på schema och data. Data till databasen, det är ju de vanliga raderna i tabellen eller vad det är. Och de ändras hela tiden. Varje gång man lägger in en ny person i databasen eller sånt, så ändrar man i schemat. Eller ändrar man i datat. Men schemat ska man sällan ändra. Schemat är ju, sen när man jobbar med relationsdatabaser, vilka tabeller som finns och vilka kolumner de har. Och det här med att skapa en ny tabell eller ändra en tabell, det är en ganska stor operation. Jämfört med att bara lägga till en ny rad i en tabell. Och samma sak här. Om man ska ändra i databasen, då måste vi ta hit någon som faktiskt kan göra det. Som ritar om i diagrammet, gör de nya tabeller som behövs, lägger in dem i databasen. Och kanske har vi ett program som hanterar den här databasen för att vi vill slippa sitta och skriva SQL-kommandon för att kunna lägga in en ny, att man tycker om Ahlgrens bilar. Då måste man skriva om det programmet. Så att det är ganska mycket jobb att ändra i ett schema och det ska man göra sällan. Om jag vill lägga till energidryck måste jag alltså ändra i schemat. Och det kan gå lite jobbigt. Och efter rasten ska vi titta på hur man kan generalisera det här ännu mer. Så att jag flyttar över en del av det här, till exempel vilka typer av mellanmål som finns. Och lägger det i datat istället för i schemat. Så det är en annan typ av generalisering som är ännu mer generell, så att säga. Men det gör vi efter rasten. 15 minuter till kvart över. Okej. Okay.